Frågan är om Lotta Schelin, hon har ju sagt nu på vår utsändes fråga på Sportexpressen, svarade Pia Sundhage att ja, det är fullt möjligt att Lotta Schelin kanske ställs över. Vilket jag tycker är helt rätt. Alltså jag har kollat båda matcherna nu och förstår inte ens liksom varför hon får vara kvar på plan så länge med tanke på, alltså jag tycker med tanke på den statusen hon kanske har eller mer kanske har haft och de prestationerna hon har gjort, så känns det mer som att det är det det baseras på än det hon gör här och nu, för att hon har inte presterat de här två matcherna tycker inte jag, och lever inte upp till de förväntningarna man förväntar sig av henne och hoppas på, så jag tycker absolut att sen ifall man sätter den från början, men jag tycker att man ska kunna våga byta ut henne, för att då finns det fräscha och pigga tjejer som vill in istället. Men vad är det hon inte har presterat då? Vad är det hon inte har gjort? Nej, men alltså, jag tycker överhuvudtaget så är hon väldigt osynlig. Hon har inte varit så involverad i spelet överhuvudtaget. Hon är bra på djupledslöpningar. Sen visst, bollarna kanske inte har kommit heller, men hon har inte fått fast bollarna. Hon har inte, tycker jag, tagit för sig som man brukar se Lotta. Men kanske för några år sedan egentligen. Alltså, hon har inte varit på topp på 2 år ungefär, tycker inte jag. Och ändå får hon fortsatt chansen och förtroendet, men jag tycker att ja, låta andra spela istället som har lite mer hunger och liksom vill lite mer.